skaplig den där älgorkestern tycker jag, och duktigast var väl den där älgen som blåste trumpet så att det lät som en saxofon. Det tycker jag var ett märkligt konststycke. Kåldolmar och kalsipper kommer igen imorgon med lumor, galna gurkor och clowner, och ja, det får ni förresten se själva imorgon. Nu ska ni strax få träffa tennishjälten Barry Greaves igen i programmet Genombrottet, och det ska vara fjärde gången som ni ser det här om ni varit flitiga och duktiga TV2-tittare. Men före ska vi fresta med lite TV2-igt söndagsgodis. Vad är klockan? Galna upptåg för hela familjen med två omaka tjejer. Här kommer de. Stor och liten. Mm.